här har vi dem. Inte alls lika länge tycker bloggen, men därför har jag träffat dem så mycket, Andreas. Ja. Så alltså, det är rätt. Och Johan. Men Johan, det är för att du har lagt på det lite nu när du har lagt ja, på det. Ja, syns det nu när du jämför det? Ja, det är bra då. Ja, är det lugnt eller ni kollar på barnkläder här? Ja, vi är med familjen på stan lite och ja. Kollar läget lite. Du får prova att vara lite... Nej, det är så att en av barna fyller snart så du får de peka ut vad jag ska handla åt dem. Det blir smidigt. Men man har magsvår för det. Men det är ju så här, Andreas, du kan ju spela, ja, men vill inte. Nej, det är ju en rätt extrem sport. Det tar ju mycket tid så. Ja. Både sommar som vinter så det blir två ungar hemma med så. Ja. Man tappar lite tid här. Hur känns det, Johan, när du vill spela men inte kan? Ja, det är ju lite delat så är det ju. Vi ska dela på oss då. Jag vet inte hur vi ska göra då. Vi kan ju kanske skära av och byta kanske. Ja, på något sätt. Så ja. Det, nej, men det är så. Det, ja. Ja, gräset är alltid grönare på andra sidan om man säger. På något sätt. Eller? Ja, jag vet inte. Kanske. Men kommer du inte ångra det då? Sen på, jag vet inte. Eller har du tagit beslutet? Nej, ja, just nästan klart. Jag har inte pratat med MyFrom, men nej, det känns väl lite långt ifrån nu i alla fall. Så jag är tajt på slutet och allt det här med. Så. Mm. Det är det. Det är, de växer barna hemma med, så man känner att man tappar lite tid. Här. Åka iväg varje kväll när man kommer hem från jobbet. Ja, och det tar ju mycket tid. Ja, det är ju jag. Så. Ja. Så det... Johan, vad säger du? Har du hittat några intressen? Så här? Nej, det enda jag vet är att jag ska spela lite golf i sommar. Aha, jag jag ska spela golf, så vi får se hur roligt det blir. Man måste ha något att göra. Man är van med försäsong. Så. Spelar du golf då? Ja, jag har gjort. Det var länge sedan nu. Ja. Jag avslutar på 16,3, så vi får se hur... Jag vet inte vad du ligger på. Nej, det var så här att du ligger på 16,6 och jag ligger på 16,3. Jaha. Ja, det stämmer faktiskt. Är det så lika alltså? Ja. Ja. Ja, det var ju när vi spelade. Nu ligger jag säkert inte där. Nej, nej. För att ta upp det med snart. Så det tar ju mycket tid med den sporten. Ja, ja precis. Ja. Mm. Ja, men du blir inte någon tränare? Nej, alltså, jag hjälpte ju till J20 lite och det var rätt roligt. Men jag vet inte hur det blir, jag har inte pratat med någon så. Men det är inte helt omöjligt att man hjälper till någonstans, det skulle jag inte tro. Men blir A-lagstränare då? Jag har faktiskt inte hört någonting. Andreas, har du någon hett tips? Nej, jag har inte hört något heller. Bara vad som ni har skrivit i tidningen så. Ja. Jag har inte pratat alls med dem så. Hoppas det blir någon som drar lite på, eller någon liten känd person som kan väcka intresset lite. Ja, ja. Det är alltid trevligt. Ja, ja. Får se. Ja, men vi har fortsatt bra. Ja, här nu, ja. Så vi ses. Ja. Tack så mycket. Tack.